Ja, jag valde den här världen bara lite på måfå. Det här finns en massa olika partyspel och grejer att hitta på. Rysk roulette. Jävligt läskigt tyckte jag. Oh! Det skummar! Oj. Jag kan inte tänka mig något värre. Eller jo, en glas vin man välter och sätter. Det kan vara värre. Jag kommer alldeles strax. Jag dricker bror någonting då. Ja, vill man komma igång fort så ska jag nu rekommendera Spin the Wheel. Jag kanske ska öppna mitt dricka här. Jag ska öppna mitt då. Gör det så. Öppna min öl. Nu ska man ha något att dricka. Jag känner ingen press. Ja. Ska vi se, är det jag då? Står du där då? Avsluta hälften av din drink. Ska jag göra det? Ja. Nej, ska jag? Ja. Men det är ju jättemycket. Vad är det här för någon? Låt oss ha. Tänk om du får den igen. Okej. Räknar ni det då? Det kan vi göra. Nej, nej, nej. Vi vet ju, det här kommer sluta. Jag kommer ens överleva till tiden. Liksom, det här är nästan värre än du skulle. Är det jag nu? Ja, nu är det du. Player to right. Ja. Yep. Det är jag. Ja. Yeah. Ska vi se. Då håller inne kanske den spinnar. Killar eller Rico. Ja, okej. Ja, okej. Ja, okej. De är trevligt. Man skulle varit fler, tror jag. Alltså, det är ju, det här är toppen. Men jag har ju faktiskt inte druckit innan det här ikväll, förutom en ö. Det är samma här. Nu ska vi se vad jag får fram här nu då. Ja! Tyckte jag på länken sen. Det gjorde jag nu. Ja, det startade ju för sig. Ja, precis. Jag testade bara ska se om det fungerade. Lite osäker på att jag inte använt den innan. Det här kommer inte sluta bra. Nej. Player to your left. Ja, det är jag. Det är det. Tack så mycket. Nej, nej. Fast den där är jobbig. 25% of your dream. Det är du, Olof. Hallå. Det blir... Jag måste också skaffa mig sådana där trackings. Gifter shot. Just det. Vem har druckit... Jag tror det är stannat i det här nu. Jag tycker det finns. Tre glas hos barn. Ja. Men det är lite skönt faktiskt.
Chugg från fem säckar. Nu igen. Okej. Okay. Men nu är du Star Lady. Är det jag? Right. Är det jag? Ja. Jaha, oj. Ja, okej. Okay. Oh, jag kommer. Nu kom det någon nu. Det lät så. Har du plingat upp det? Japp, det gjorde det. Det är Trin. Halloj! Hallå! Jag är här! Tjena Trin! Är ni redo för massa svenskar? Det är vi!